Rune Bokander driver en flyttfirma i Malmö sedan 14 år tillbaka och rutavdraget på flyttjänster har gett hans företag fler privatkunder. Det har inneburit att vi har kunnat anställa fler och vi har ökat. Nu har vi ju 4 verksamheter, men flyttdelen är ju en verksamhet av våra 4. Och det har ju skapat fler jobb. Rutavdraget utökades från augusti förra året och omfattar nu fler hushållsnära tjänster som flytt- och it-tjänster, beskärning och fällning av träd och reparation av vitvaror. Och totalt har rutavdragen ökat med 21% till drygt 2,8 miljarder kronor. Mest populärt bland de nya avdragen är just flyttjänster. Intresseorganisationen Företagarna menar att RUT ger fler vita jobb. Ja, absolut. Alltså, det här har ju gått från en svart bransch till stora delar till en vit bransch, vilket gör då att skatteintäkterna hamnar ju på rätt ställe så att säga. Och i och med den här subventionen som det har inneburit så har ju fler personer kunnat nyttja de här tjänsterna också. Och det är bra för de här företagarna framförallt då, som får riktiga villkor och kan konkurrera på ett bra sätt med andra som sköter sig inom sin bransch. Men i flyttbranschen menar många att problem finns kvar. Flera flyttfirmor som TV4-nyheterna talat med uppger att det finns flera oseriösa företag som erbjuder rutavdrag och som betalar ut svartlöner och arbetar utan fullgoda försäkringar och tillstånd. Och sen årsskiftet genomför Skatteverket nu en riktad utökad kontroll mot just företag i flyttbranschen. Men Rune Bokander vill se ännu bättre kontroller. Vi hade gärna sett en personalliggare och en efterföljande kontroll, regelverket från Skatteverket. Då hade det varit mycket, mycket bättre. Har man en chans att kunna få branschen att bli seriösare. Annars är ju risken att det blir en ny taxibransch, för den vill vi inte uppleva. Inte vi som är i denna branschen.